Ursäkta mig, kära vänner. Den här hostan. Ni som vill komma i kontakt med Medborgarpartiet är då Medborgarpartiet box 12 156 102 24 i Stockholm, och telefonnumret är 642 51 01. Telefonnummer till Medborgarpartiet var 649 51 01. Och ni som vill skicka ett bidrag, och vi ska ha nattsändningar men ni som vill skicka en liten eller stor slant kan vi göra det på postgironumret 1953-9, alltså 1953-9, och vi ska ha mycket nattsändningar framledes, både här på 88 MHz och på 101 MHz, och även på 95,3 MHz. Ja, hon sa inte. Ja, vi ska även sända på 95,3, men nu på måndag så ska vi sända på 101,1 MHz. Hoppas vi, kära lyssnare, 101,1 MHz nu på måndag mellan klockan 18 till 21:00. Som jag sa så ska vi börja 95,3 och även lokalrad. Ja, kära Benne, kära Eva, ursäkta mig att jag är dålig rösten.
Men ja, jag hoppas att min röst kommer tillbaka. Det gör den. För dig och för Sverige. Tänk om jag eller min röst skulle tysta. Vad skulle hända? Vad skulle Sverige stå idag? Vad, kära vänner, kära vänner, vad skulle Sverige stå idag? Jaha, hur hemska tanke, hur hemska tanke om vi nationella inte skulle få få eller göra sin sin tanke tanke rör. Hur hur skulle Sverige se ut idag som min vän som ska sjunga en melodi halv nio eller strax före halv nio min vän som också tänkt som också tänkt att det åt helsike med det här politiska systemet, som också tänkt att försöka göra någonting åt det här systemet. Han som jag tog sitt förnuft i fånga och gått ut svenska kyrkan, gått ut svenska kyrkan och blivit katolik. Ja, som ett tag, som ett tag.